Hej yo, Youtube! Välkomna tillbaka till en ny video på min kanal! Säsong 6 har precis kommit hit. Det har gått några dagar nu och jag hoppas att alla ni som tittar på den här videon Gillar den nya säsongen. Men det är jättemycket som har hänt. Massa nya grejer har kommit, massa uppdateringar och Fortnite släpper inga patch notes. Så man vet ju inte riktigt allting som är nytt och allting som har hänt. Så att i denna videon så ni får veta 50 saker om den nya säsongen i Fortnite. Saker som ni inte kanske visste, saker som ni får reda på nu. Så att kolla färdigt på hela videon om ni vill veta typ allting nytt som har kommit på säsongen. Skulle jag missa någonting? Kommentera gärna det under så jag vet det. För jag, för jag har suttit och letat runt och skrivit och fixat Massor nu för att komma med, med liksom en update video Eller en, en, en typ, en, alla saker som Fortnite inte ha berättat till er video Där allting som är som faktiskt är nytt vi eh, denna gången videon, tumma upp videon Prenumerera lite på ringklockan om ni inte redan gör det Gillar ni mig och mina videos och allt det där Använd Kevster under support creator, det hjälper mig svinmycket och kostar ingenting eh, Kolla in Kevster merch och allt det där så ska vi hoppa in i 50 saker ni måste veta om säsong, säsong 6 i Fortnite Alright, så att om vi börjar direkt nu. Som folk har sett direkt på kartan så har, så har det kommit ett primal-tema. De har ändrat temat på kartan, speciellt i mittendelen där det har blivit mörkare, lite annan typ av skog och ett nytt, ett nytt tema på kartan fick det jättekul. Det har också kommit fyra stycken nya djur. Varg, vildsvin, kyckling och groda. Som droppar lite olika grejer. Varg, vildsvin och kyckling droppar bones, det kommer komma till lite senare. Och de droppar kött med som man kommer använda till saker som vi kommer komma till sen. Och grodan droppar någon form av slime vi kommer komma till sen. Eh, kycklingar kan man också plocka upp och när man har dem ovanför huvudet kan man flyga med dem och inte ta fall damage. Så, så det har kommit också. Eh, ny stil på inventoriet. Så, så, så att när man flyter runt sina vapen, kollar sina möts och allt det där. De har ändrat hur det ser ut. Och det har också kommit en crafting tab. För man kan crafta vapen och andra saker i Fortnite. Jag, jag kommer släppa en video med hur crafting fungerar. Alltså så här, hur det verkligen fungerar. Men nu så i denna videon kommer vi bara gå igenom allting nytt som ni måste veta liksom. Det finns en boss nu i Fortnite som är i The Spire som droppar Mythix shotgun. Och sen så kan man också Få jump Jumpboots om man dödar någon av de här det det. fyra Guardiansen som finns på kartan. Så tar man den här kulan de droppar, springer med till mitten till The Spire staden, går längst upp på den här stora höga byggnaden eller stället och så, så, så finns det ett ställe där man kan droppa in den här kulan i så får man boots som gör att man kan hoppa högt. De har också ändrat så att maxguld i denna säsongen, eller nu i alla fall, är 5000 och inte 10 000. De har även gjort stormen mörkare. Så att när man fightas i stormen nu, man ser inte lika bra. Det är rätt jobbigt alltså. Eh, om vi hoppar till nya items då. Det har kommit en hel del nya items som, som ni har sett nu när man kan crafta. Det finns Animal Bones som ser ut så här. Som man använder för att... Eh, för att crafta vapen som vi kommer komma till. Det har kommit Mechanical Parts som man får av, bil, av bilar. Trasiga bilar, traktorer, man kan farma det. Alltså på vanliga bilar, på såna här pajade rostiga bilar. På pajade lastbilar, pajade bussar och sånt så får man mechanical parts. Det har också kommit kött som jag nämnde innan som man får av djur. Och detta an använder man och craftar med. Och sen finns det någonting som heter stink -sacks, som man får när man dödar grodor. Eh, de har också ändrat nu så att man har tre olika slags, slags parts eh, i ens inventory. Så man har alla om man, man har sina vapen, men sen så finns det då mechanical parts, animal bone och eh, stink sacks som man kan stärka i sitt inventory. Eh, det, har, har också kommit ett nytt, eh, det har också kommit ett nytt item som heter hunters cloak eh, Som man craftar med, med bone och meat då. Eh, tack vare denna då så kan man gå fram till alla djur och de kommer inte attackera en och då kan man tämja dem lättare med den här kloken på sig. Denna kloken kan man även eh, Denna klockan kan man även använda och sen ge till sina teammates och så, och så kan alla få på sig kloken. Eh, det har kommit två nya fiskar! Stinkfish, som ser ut som de här fula undervattensfiskarna och en Cuddlefish. Stinkfish pratar ju för sig själv, man kastar den och så, eh, så blir det som en sån här stinkbomb, det kommer en massa äckelpäckelfisar. Och det har också kommit en Cuddlefish! En rosa blackfish typ som man kan slänga på folk. Och tydligen ska man skjuta på den när man har slängt den så, så sprängs den och gör massa damage. Eh, det har kommit skitmycket nya vapen alltså. Det har kommit en hel serie med primal vapen och en hel serie med makeshift vapen. Eh, om vi börjar med makeshift vapen så finns det makeshift, SMG, revolver, shotgun, rifle bow och bow. Och detta är alltså de basic vapnen i spelet. Dessa fem vapen kan man uppgradera till primal vapen eller de vanliga vapnen med Bone och eh, Mechanical Parts. Och då har vi, som man gör, alltså eh, om, man om man uppgraderar dem till de här nya vapnen så är det Primal SMG, Primal Pistol, Primal Shotgun, Primal Rifle och Primal Bow. Och då måste man alltså hitta dem i en game när man dödar Guardians. Eller så kan man ju uppgradera dem med Mechanical Parts eller eh, eh, eller animal bones. Animal bones använder man till primal vapen och mechanical parts använder man för att byta ut makeshift vapen. Till de här vanliga vapnen som alltså skar och pump och allt det där. Man kan också uppgradera pilbågarna. Till två olika bågar. Så man kan börja med en makeshift bow. Så kan man uppgradera den till en primal bow eller till en mechanical bow. Och genom de här två sen. De här eh, pilbågarna så kan man göra fyra stycken olika superbågar som är shockwave pilbåge, eh, Stink pilbåge, el -pilbåg pilbåge och explosionspilbåge som är rätt coola faktiskt. Eh, de har också sänkt Ammo på spelet nu så nu kan man, kan man bara ha 150 shotgun shells, 500 eh, vad heter det, light ammo, 500 medium ammo, 50 heavy ammo och 31 pilar. Eh, tre nya ställen har kommit som ni säkert har sett. Colossal Crops, The spire och Boney Burbs. Och vi körde faktiskt Hyde Seek i Burbs. Eh, för för några dagar sedan och det kommer komma på YouTube på Lördag. Eh, coola städer, jag hoppades på att de skulle göra något stort på kartan. Något nytt för jag hoppades verkligen på att de ändrar nu. För den här, alltså förra kartan den var jättelång och jättegrejer. Eh, de har också ställt in sex stycken Guardian Towers där det finns en Boss, som, eller en, typ en Boss Guardian som spanar. Och när man dödar den Bossen då så droppar hon den här kulan vi pratade om tidigare. Men hon droppar också eh, Lila Primal vapen. Och eh, det kommer då hända något där denna säsongen som gör att de där spelar en stor roll alltså. Eh, de har unvoltat två grejer som ni vet. Det är pumpen är tillbaka. Om ni älskar pump, gilla videon och kommentera. Vi älskar pump för jag är alltså pumpesjuk. De har också unvoltat revolver. Men som ni vet så har de också tagit tagit bort väldigt mycket vapen. De har tagit bort mandalorian saker, snipers, lever action rifle, tack shotgun, charge shotgun, dragon shotgun, lever action shotgun och AK. Eh, som de har tagit bort. Så att det har hänt väldigt mycket denna säsongen. Och vi har letat fram nu så mycket vi har kunnat för, för att hitta allting som de har tagit bort och eh, det är allt det här alltså. Ni som har tittat så här långt in, eh, in i videon, det här är ju en video som ska visa vad, alltså vad alla grejer gör, alla nya grejer, alla nya fiskar så att man liksom fattar vad man kan göra. Det finns också massa nya gubbar i spelet, Sådana här characters eh, på kartan som ni ser en bild på här. Och, eh, nu kan man faktiskt köpa eller få vapen från, från vissa. Det finns vissa som är Rift Characters så att man kan ta en Rift. Man kan fortfarande uppgradera sina vapen och de finns kvar så att de kommer nog spela en stor roll. Vi, vi har som sagt bara hittat två stycken nya Mythic vapen och det är Shotgunnen och de här skorna. Så vi hoppas på att nu under säsongen att, att det kommer massa nya saker. Eh, ni som tittar på det här, nu är det ju massa nya challenges ute som är rätt krångliga nu när det är massa crafting och sånt som finns. Jag, jag, jag har släppt vecka 1 guide nu på Youtube, så att vill ni kolla in den, få maximal XP och, och allt det där så finns den i beskrivningen. Eh, jag kommer fortsätta göra, alltså göra guider på hur man får de här nya Jonesy skinsen, eh, XP-guider när det kommer, XP-guider, alla såna där. Så kolla in videon och tumma upp den för det hjälper mig som fan. Vi har faktiskt redan gått igenom 50 grejer. Som har kommit, som har tagits bort eller kommit är nya med denna säsongen och jag hoppas att det har hjälpt någon av er. Det kommer som sagt komma en crafting guide på kanalen. Som förklarar exakt hur, alltså hur det funkar med crafting och sånt. Som jag hoppas kommer uppskattas och vi har ju som sagt questguiden ute. Vi hoppas nu på att de kommer göra uppdateringar varannan vecka så att det kommer nya gubbar. Nya mystiska vapen nya ställen. Eh, så att vi får mer nytta alltså. För kartan känns nice. Det är mycket kul att göra, det här med, alltså, det här med djuren är jättenice. För, man, för att man kan göra coola grejer. Så vi hoppas det. Jag tycker personligen att de här makeshift och primalvapnen suger. För att man kan skjuta på någon och skotten hoppar. Vad tycker ni om de här primalvapnen? Kan ni kommentera vad ni tycker om de nya vapnen? Eh, vi ska kolla in det här med kalde, kaldefisken och stinkfisken och allt det där. Det blev en lite kortare video, vi pratar igenom allting. Så kommentera vad ni tyckte om denna videon. Kommentera också om ni har lärt er något nytt. Som har kommit. Eh, kommentera vad ni tycker ska hända denna säsongen. Så ska vi ses i nästa video. Här uppe prenumererar ni. Kolla er lite andra videos där borta. Så ses vi i nästa video. Kungar i.